Vid en visitation utförd 1794 av biskop Olof Wallqvist blev Ursults kyrka utdömd. När det blev aktuellt att bygga en helt ny kyrka upprättade församlingens kyrkoherde Carl Stenstrand en förslagsritning som sedan utgjorde grunden för en ritning skapad 1802 av Daniel Forsman vid överintendensämbetet. Denna ritning var avsedd även för nybyggnad av grannförsamlingen Almunseryds kyrka. Och hade byggandet verkställts efter ritningarna hade de blivit de största landsortskyrkorna i stiftet med plats för över 1600 personer. Nu lät man trots allt bli att utföra de först planerade korsarmarna. Som byggmästare anlitades Nils Fredrik Wahlqvist från Karlskrona för att tillsammans med församlingsbornas dagsverken bygga den stora kyrkan. En hel del kyrkor i detta område av Kronobergs län, byggda vid samma tid har frångått den traditionella orienteringen med koret i öster och tornet i norr, och så även här i urskult, där koret ligger i väster. Invigningen förrättades den 4 oktober 1812 av biskop Ludvig Mörner. Rakt fram i koret finns den rundformade altarpredikstolen, anskaffad 1844 med uppgång från sakristian. När man rev den gamla kyrkan såldes inventarierna, förutom bland annat en glaskrona från 1700-talet som fördes över till den nuvarande och nu hänger i koret. Kyrkorummets interiör präglas av den utsmyckning som skedde 1891 utförd av den Smålandsfödde kyrkomålaren Ludvig Frid. Men vid en restaurering i mitten av 1970-talet fann man spår av tidigare utsmyckningar daterade till cirka 1808-1810 det år då kyrkan byggdes. Och man har också upptäckt en teckning på loftet i kyrkan, ett schema för utsmyckning av korväggen som visar sig vara skisser av Per Hörberg. Om dessa hade utförts skulle det ha blivit hans största kormålning, större än den i hans hemkyrka Virestad. Nu blev det alltså istället Ludvig Frid som 80 år senare fick dekorera kyrkan. Korväggens stora målningar visar Jesu födelse, korsfästelsen och Kristi himmelsfärd. Ovanför sakristiedörrarna ses på vänstra sidan Martin Luther som symbol för Ordet och på den högra en kvinnogestalt som symbol för sakramenten. Långväggarnas friser visar i tio scener Jesu intog i Jerusalem och vandringen till Golgata och är inspirerad av Bertel Thorvaldsens marmorfriser som finns i Köpenhamns domkyrka. Det sägs för övrigt att Ludvig Frid som kom från Skedes hade erbjudit sig att gratis också dekorera sin hemkyrka men fått avslag av det beslutande i socknen. För även om Ludvig Frid var en erkänt skicklig konstnär så blir man inte profet i sin egen hemort. Dekorationen av läktarbarriären gjordes 1891 av byggdemålaren Mattis Eriksson Hörberg. Familjen kom ursprungligen från Adolf Fredriks församling i Stockholm och flyttade när Mattis var 18 år gammal till Ringamåla i Blekinge. Mattis var inte släkt med kyrkomålaren Per Hörberg och det var efter att han senare flyttat tillbaka till Stockholm som han tog sig namnet Hörberg. Han var därefter under några år verksam i Nora innan han i slutet av 1880-talet återflyttade till sin hembygd i Blekinge. Och efter detta gjorde han bland annat dekorationerna på läktarbarriären här i Urshults kyrka. Orgelfasaden är ritad av arkitekt Carl Gustav Blom Karlsson på överintendensambetet och är från en orgel som byggdes 1825 av Per Zacharias Strand i Stockholm. Den orgel ersattes 1922 av en ny byggd av E.F. Valker i Ludwigsburg, Tyskland. Den nuvarande orgeln i kyrkan, som alltså står bakom den ursprungliga orgelfasaden är byggd 1962 av Olof Hammarberg i Hovås utanför Göteborg.